God morgon. Ah, ja, det ska vi kolla sen. Jag får snodda den först. God morgon! Det är måndag och jag är taggad och jag har duschat. Så mitt hår ser fantastiskt ut igen. Så sjukt nice. Okej. Nu ska vi se. Idag är det alltså lucka 17. Bra att jag öppnar rätt lucka. Det var en liten sån här gunghäst eller gung. Ja, det var faktiskt en gunghäst. Jag tyckte det såg ut som en hund först. Jag fick inte sin igår heller, så att hon har fått en liten gran här. Och det är som vanligt supertaggad på godis. Nu ska vi se. Och sen har vi nummer 16 först. Nummer 16 här var hjärtan. Nummer 17 var små kolla. Då. Så. Okej, okay, alltså mitt hår kanske inte ser fantastiskt ut, men det är gött att det är så här volymigt. Äntligen. Bara för att jag har varit lat och inte duschat. Gör ni också så ibland, eller? Att man inte orkar, så man tar imorgon. Typ med allt. Okay. Makeup revolution nummer ett. Alltså, jag kan inte riktigt förstå att vi att det liksom är jul snart. Ja, titta. Och jag älskar såna här ska man säga typ alltså lite så halvneutrala så man bara får lite glow. Men jag ser att mina läppar är supertorra. Jag undrar om jag smörjer in dem igår. Jag tror inte det. Och nu är det alltså 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Det är 7 dagar kvar. Det är ju för det är måndag. Vad kul att det är måndag. Supergod jag har. Ganska. Pretty much. Och så ska vi ta Rituals kalendern. Och idag är det en liten lucka. Här. Nu ska vi se. Ah, det är så här en shower gel. Ska vi lukta på. Alltså. Dröm. Dröm, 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 dröm. Så sjukt. Nice. Så. Vad var det jag tänkte prata med er om idag? Alltså, jag är fortfarande superglad över det här. Och, ja. Det känns som att ni har förstått mig. För att jag vill verkligen vara en inspiration för alla. Och jag älskar ju att alltså vara lycklig och allting. Alltså alla liv är ju liksom lite halvtråkiga ibland. Men det som gör att man faktiskt kommer vidare, det är ju att man försöker att se det som är bra varje dag. Att man försöker se någonting som är positivt. Och tack vare mina elever så ser jag positivitet varje dag. Jag ser väldigt, väldigt mycket negativitet, måste jag också säga. Men
det negativa får inte vara det som sätter ton, utan det positiva ska vara det som sätter ton. Och det tycker jag att vi gör väldigt, väldigt duktigt på slöjden. Överallt där jag har varit innan. Och det är så himla fantastiskt att jobba med barn och ungdomar som är så fantastiskt duktiga på det de gör. Och man ser att de växer, man ser att det som säger går in. Ja, det, jag har det mest fantastiska jobbet, det har jag. För att jag inspirerar varje dag. Och jag hoppas att ni förstår hur mycket som det faktiskt betyder för mig. Och för att vara er lärare. Ja, alltså jag vet inte vad mer jag ska säga. Jag är bara så himla tacksam över att jag får vara i era liv. Att ni vill vara i mitt liv. Och att vi genuint tycker om varandra och har det roligt ihop när vi jobbar. Ja. Men nu kör vi Glossybox. Lite såhär 40-smin såhär. Alltså jag älskar ju att hålla på och göra miner och så. Speciellt när man kan leka med håret också. Det här är alltså bästa dagen. I want for Christmas. Jag vet att den ligger här uppe någonstans. Nej, titta. Den här morgonen är on fire. I am on fire. Och en liten tub. En cream concealer. Och den heter Hey Honey. Hey Honey. Light to medium. Tone and all skin types. Jag tror inte. Jag har faktiskt sovit ganska bra den här. Så jag har inte så mycket. Jag måste faktiskt säga det, att det är många som kanske undrar det. För att jag har verkligen inte mycket problem med just min hy. Jag hade lite när jag var yngre, men nu är det faktiskt så att det inte är så. Det är sällan jag behöver använda concealer, vilket jag älskar. Men ett bra tips är att man alltid ser till att ha. Jag hade ingen sån. Jag har till exempel pads. Som inte är utav bomull. För bomull fastnar lätt på huden. Så att jag har gjort mina egna. Jag har virkat dem. Jag kan ta och visa. Jag ska visa min morgon. Så här skin routine någon dag. Så att jag har ju då virkade pads. När jag tvättar mig. För att dels så återanvänder jag dem. Och man kan skölja ur dem på ett helt annat sätt. Och de blir liksom inte små små klibbiga saker. Som bara lämnar bomull. Och då får man snyggare hud. Det som också är att jag tvättar ansiktet typ 2 gånger om dagen. På morgonen och på kvällen. Och jag försöker också skrubba ansiktet när jag är i duschen. Och inte då med handskar eller någonting. Eller jag kan använda handskar ibland också, så här skrubbhandskar. Men jag försöker använda mig av ekologiska produkter. Och att jag använder mig av sådana här scrubs som inte har. Plastpartiklar i sig. Så att jag har ju ett då märke från. Jag går in och visar. Vänta. Det blir så krångligt. Hallå Alva. Så. På toaletten. Lite på toaletten. I badrummet. Så här har jag då. Jag skulle kunna visa hur man virkar sån här. Och det ska ju vara utav bomullsgarn. Så här ser de då ut. Och de går väldigt, väldigt lätt på huden. De tappar inte formen när man blöter ner dem. De är liksom lika stora. Så.
Och de är jättelätta och man kan ju tvätta dem och allting. Okej, jag behövde kanske lite idag. Såg jag nu. Men som tur är så har man den här. Nu är det här Fredriks vitamin slut. Det här ligger lite kyla och lite energi till trötta ögon. Så det är bra. Men sen så använder jag mig utav, ska vi se. Vår dusch är fortfarande bra. Jag använder den här. En body scrub från, den här är faktiskt ifrån, vad heter det? Rusta. Det är alltså 95% naturliga ingredienser. Det är olja och allting. Alltså den här serien är en av de bästa grejerna som faktiskt funkar på mitt ansikte. Jag har jobbat ganska mycket med, ska vi se, vad har vi den? Här. Typ såna här produkter. Nu är det Fredriks för min, jag har ingen som ska rengöra huden. Men jag tycker att huden blir alldeles för torr. Och sen så avslutar jag alltid med en moisturizer. Nu har jag kvar den här. Jag vet inte om jag kommer ha kvar den sen. Men just nu så är det den här som jag använder. Och sen att man har en riktigt bra cleansing water när man ska ta bort sitt smink. Eller, fast jag brukar använda det här varje dag ändå för att man ska få bort orenheter. Speciellt om man har sprungit in och ut som jag gör väldigt, väldigt mycket. För att då fastnar det ju både avgaser och allting. Och speciellt nu på vintern så måste man vara jättenoga med att faktiskt smörja in sig. Och dricka mycket, mycket, mycket vatten. Och inte hålla på att dricka massa saft och sånt som jag tycker om. Utan vatten hela tiden. Så att man inte torkar ut. Jag vet inte, det blev lite random slut. Men nu ska jag göra yoga och sen så ska jag gå ut och gå. Jag tror att jag hinner yoga. Jag kanske inte hinner yoga. Får jag göra det efteråt. Bye!